När jag kom till skolan så var jag väldigt orolig eftersom jag kunde inte koncentrera mig, jag kunde inte sitta still. Men att man behöver hitta ett sätt att coacha och stödja lärarna till att ge rätt insatser till rätt elev. Lärarna får möta där ett tvärprofessionellt team med skolsköterska, studie- och yrkesvägledare, specialpedagoger. Men tack vare hjälpen från skolan så har jag kunnat fixa mina betyg.